Det är jag som är Adam. Jag har gjort det här. Det tog mig 2 veckor. Det här, float betyder, x betyder 100, z betyder 1, r betyder 109, g betyder 0, v betyder 200, y betyder 0. Nu börjar vi, alltså skärmen ska vara 500 pixlar, bakgrunden svart. Det ska åka ganska snabb, står det. 55 pixlar per sekund, tror jag. Och sen färgen ska vara vilken färg som helst. Och för att färgen ska att allting ska vara på vilken färg som helst. Men börjar färgen ska vara blå. Kod betyder romb. En romb som hela tiden, det ritas upp en hela tiden. Ja, och om koden romben åker framför 450 så ska den gå tillbaka till x minus 50. X är ju 0 och minus 50 så ungefär här. Att hela tiden ska färgen bytas. Och då ser det ut så här. Well, it allows my students to show off how that they understand the code. It makes them look good too. So yeah. Also question everything. Also your questions were interesting. Yeah, they were cool. Och det här, man kan, jag kan ändra så att det kan till exempel bli 3, då blir det snabbare här tror jag. Det blir snabbare på allt.